Och nära kanten. Ja, ja. Och den tittar neråt. 2 meter in, där är det, vet du. Det blir inte lätt att få dit den, va? Det blir inte lätt. Det blir inte lätt. Kan ju fettigt. Han tog. Nej, det trodde jag knappt. Det var fin pjäs. Fint var han också. Vad var det han tog på? En, nej, Europa 12. Det var det, va? Ja, det var. Det är helt vansinnigt. Man blir i den, ja. Ja, det. Oj. Hackret sitter längst upp här, vet du. Nej, men. Den gick sönder. Ja. Jag går dit. Ja, gör det. Oj, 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 oj. Vad fint. Men vad fin också. Ja. Men vad roligt. Försiktigt. Oj, vad fin du är. Ja, fin. Oj, så fin. Oj. Det är Lena, det är den. Ja.